Tänk efter en stund. Vilken avkastning har du fått på dina studier? Föreställ dig att du kunde bidra till att Hanken idag får samma upplevelser och förutsättningar som du. Hör här! På Hanken byggs än idag mycket mer än teoretisk sakkunskap inom de ekonomiska vetenskaperna. Här skapas nätverk för livet. En av våra största tillgångar är ni, 13 000 alumner, som är utspridda över hela världen, och som ser tillbaka på er studietid med stolthet och värme. Ni är våra bästa budbärare och ambassadörer. Hanken har utbildat företagsledare och entreprenörer till det finska näringslivet i över 100 år. Idag har vi mer än 2000 studerande vid högskolans två campus i Helsingfors och i Vasa. Genom hela vår historia har vi burit ansvaret för att utbilda svenskspråkiga ekonomer i Finland. Idag finns en internationell dimension i allt vi gör på Hanken. I kandidatstudierna ingår en obligatorisk utlandsvistelse och bland Hanken studerande, personal och akademiker finns 50 nationaliteter representerade. Dessutom har vi faktiskt en större andel internationella examensstuderande än någon annan handelshögskola i Finland. Tack vare det här är våra utexaminerade ekonomer rustade med en bred internationell social kompetens. Just nu står vi alla inför en gemensam utmaning. Det ekonomiska klimatet blir bara tuffare och tuffare. Staten står för endast cirka 80 av högskolans finansiering och hela 20 måste komma från Hankens intressenter. Det här betyder att Hanken behöver din hjälp. Bidra till insamlingen Hanken Returns och ge tillbaka för den avkastning du fått på din examen. Staten bidrar med en finansiell insats där varje donerad euro matchas med upp till 3 euro. Villkoret är att de insamlade medlen går till Hankens grundkapital som sedan avkastar och är till glädje för hankeiter i många år framöver. Tillsammans kan vi fortsätta utveckla vår självständiga handelshögskola som vi är stolta över och som ska stå stark i generationer. En högskola som kännetecknas av förstklassig utbildning och forskning men också av en inspirerande omgivning med närhet och öppenhet mellan studerande, lärare, personal och alumni. Vi vänder oss nu till dig med hopp om stöd och fortsatt förtroende. Ge tillbaka och var med och bygg upp framtiden. Besök vår hemsida och donera du också.